Nej, men hej på er. Ännu en nattvlogg. Det var ganska länge sedan jag gjorde en nattvlogg sist, men ja, klockan 1:30 så här natten mot tisdag. Jag har en jamande katt i bakgrunden som vill gå ut, men hon får inte gå ut. Det sägs vara rävar i närheten, så nej, jag vill inte släppa ut katten då. Vad har hänt annars då? Ja, det hände en hel del. Igår kväll då satt jag på flygfältet i Lämstanäs och ropade bingosiffror. Resten av måndagen så jobbar jag ju i Platinalokalen. Jag har blivit heltidsanställd nu i Platina Music sedan den 1 juli. Och det betyder ju att nu den 25 fick jag ut första lönen. Men det har varit så mycket skit tidigare som man har halkat efter med hyror och möjligt också. De pengarna man fick ut här 25, de är ju typ slut. Helt sjukt. Jag har råd att köpa mat, sen så jag har råd med så jäkla mycket mer nu närmaste veckorna. Så där blir det ju om en månad också när nästa lön dyker upp på kontot. Så att, så är läget tyvärr. Men snart ska det bokas Thailandsresa i november. Till dess ska vi ha fått ordning på ekonomin, och den där Thailandsresan är ju till stor del betald av Göranssonska fonden. Vi sökte ett bidrag för snart ett år sedan, fick vi det beviljat. Det har bara inte blivit av och dragit iväg på den där Thailandssemestern, men verkar som att det blir Patong Beach i 10-11 dagar, någonting sånt här. Det är så att jag fyller år i november, jag fyller 40 den 10 november, och tänkte jag att man kunde väl hitta på någonting roligt då istället för bara sitta hemma. Hade man suttit hemma så hade man väl ändå jobba, och nej, jag har ingen lust med det. Men nej, Patong, det låter trevligt på födelsedagen och dagarna runt omkring. Får se om det nu blir Patong på födelsedagen eller om det blir Phi Phi Island eller något annat ställe där runt omkring. Verkar ju väldigt trevligt. Phuket överhuvudtaget, ett antal stränder som man kan åka runt på, och man behöver inte hålla sig kvar på ett och samma ställe under de där dagarna man är borta. Ja, hörni, jag tror jag ska försöka att gå och sova. Ja. Det är ungefär 2 timmar sedan jag tryckte i mig en sån där Imovan insomningstablett. Men när man har en skalle som tänker och tänker och tänker, så tänker den sällan på att sova. Det är liksom sista tanken för mig. Det är det sista jag vill göra, att sova. Mycket roligare att vara vaken än att sitta och fippla med en massa olika saker. Vad jag fipplar med, ja, det kommer ni att få se de närmaste veckorna här i vloggen. Och imorgon onsdag, ja, då kommer det hända någonting väldigt speciellt på min YouTube-kanal. Missa inte det. Tack för mig.